men Claes Elfsberg, för första gången någonsin kanske frågan är motiverad. Hur känns det? Det känns bra med blommor och uppvaktning av arbetskamrater och så. Men samtidigt lite vemodigt att lämna nyhetsstudion efter så pass många år. Kunde du genomföra sändningen ordentligt eller var känslorna utanpå? Ja, det är inga problem för mig att genomföra en sändning. Det har jag faktiskt övat mig på i ganska många år. Så att det borde jag ha lärt mig vid det här laget. Men det är första gången du gör sista sändningen? Nej, det är faktiskt andra gången. Konstigt nog. Jag lämnade det här jobbet för ett antal år sedan för att bli tittarombudsman. Och då hade jag inga planer på att komma tillbaka. Jag tänkte nog att det var sista gången. Sen blev det en omgång till. Hur kommer du minnas den här dagen? Mest faktiskt för att det var lite tråkigt förarbete. Vi var lite för många programledare. Vi var 3 stycken igång för att göra den här sändningen. Så det var inte så mycket för mig och Cecilia att göra under dagen idag som det brukar vara. Jag tycker att vi skålar igen för dig. Jag måste säga att jag tycker att det var när vi började jobba tillsammans så kände jag att jag kommer lära mig massor. Det var intressant. Jag kommer lära mig tricks. Jag kommer lära mig om försvaret. Inte för att lägga någon sordin på stämningen, men hur är dina känslor gentemot SVT nu när den här dagen när du får lämna faktiskt det här? Inte speciellt mot SVT. Jag är lite upprörd, och det har väl framgått tidigare att jag gnällde, att jag är lite upprörd över att man har så omodern syn på pensionering för människor. Allt annat har förändrats i samhället, men den där gammaldags synen på att man ska kliva av yrkesarbetet vid liksom en viss tid i livet, den är jag upprörd över. Det är inte SVT ensamt om att hålla fast vid de reglerna. Det gör nästan alla storföretag och stora statliga myndigheter och så. Men det är dags att se över det där, tycker jag. Och lutar sig mot kollektivavtal, eller något du tycker de borde bryta eller förändra? Nej, det har ju egentligen inte med avtal att göra. Det har att göra med att lagen om anställningsskydd bara gäller fram tills dess individerna fyller 67 år. Sen har företagen möjlighet att säga upp, och den möjligheten passar de på att utnyttja. Det har funnits en debatt om åldersdiskriminering inom SVT. Hur ser du på det? Den är inte heller specifik för SVT. Det finns en väldig åldersdiskriminering i Sverige. Om vi ser just till SVT då? Ja, den är inte värre här än någon annanstans. Men det är klart att den finns här också. Den finns i hela landet. Den är allra tydligast i riksdagen. Mellan en femtedel och en fjärdedel av valmanskåren är över 65 år, men det är bara ett par procent av riksdagsledamöterna som har uppnått den åldern. Och det är lite konstigt att just den här stora kategorin svenska väljare ska vara så dåligt representerad. Du har tidigare öppnat upp för att jobba hos konkurrenter. Är det något du har slagit ut tankarna? Det har jag faktiskt inte gjort. Det där var din tidning som missuppfattade precis vad jag sa. Jag sa att TV4 hade en lite bättre policy i just när det gällde att anställa äldre personer. Det var, och jag bockade och bugade för den sakens skull, för äras den som äras bör. Men det var inte att jag öppnade upp för någon anställning där. Då är det bra att vi får det klargjort nu då, här vi på Expressen. Ditt absolut bästa minne från den här tiden som varit? Det finns inte något enskilt. Det finns massor av bra minnen. Nästan varje dag att komma till jobbet. Jag har haft förmånen att i 45 års tid nästan längta till jobbet. Jag tycker att det är roligt varenda dag att gå hit. Det beror på att jobbet är... Att det vi sysslar med är viktigt. Egentligen inte att vi gör det. Det är inte det som är det viktiga. Utan vi sysslar med saker som är viktiga för människor. Och vi berättar om viktiga saker som kan påverka människor i en nära framtid eller för lång tid framöver. I kväll har vi rapporterat om det stora miljömötet i Paris. Och det är väl typiskt. Detta att det är viktig materia vi sysslar med. Och att vi försöker reda ut det där åt våra tittare. Det har gjort det otroligt intressant och roligt att gå till jobbet. Sen har ju många nyheter handlat om olyckor, ond bråd, död. Och det finns tillfällen när jag har blivit berörd. Alltså känslomässigt illa berörd av det vi har berättat om. Men ändå... har det aldrig varit motigt att gå till jobbet. Det är kul. Jag vet att dina kollegor tycker att det börjar bli lite långrande nu, men snart klar. Vi måste fråga, överraskningen som det verkade mot slutet av kvällens sändning här. Du verkade lite chockad nästan när du fick se ett inslag om dig själv. Ja, chockad, jag vet inte. Men jag tycker väl egentligen att sändningstiden i ett av SVT:s nyhetsprogram ska inte ägnas åt de egna medarbetarna utan åt viktiga saker. Så det är lite bittersött då, med andra ord? Ja. Jag får leva med det som en kollega till mig säger här. Ja.
hjärncellerna i behåll. Jag brukar alltid gömma glasen bakom ryggen annars här när det är fotografer i närheten. Men nu har jag demonstrativt bytt ut det till sidor här. Så det är bra.